För du somnar nu. Vi räknar till 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nej. Men snart. Snart somnar du. Har du suttit här till mössan någonstans? Nej. Tjena. Nu somnar han. Nej. Vaken. Vaken. Alltså. Håll dig vaken, gubben. Kämpa. Kämpa. Åh, så gott det är. Ja, nu åker vi.